Hejsan, jag ber om ursäkt ifall det ekar i den här videon. Men jag sitter i min friggebod och den är inte klar på lång väg, så det är därför det ekar, för det är väldigt tomt här inne. Men jag hade inget annat bättre ställe att sitta på, för jag vill gärna sitta i en ensamhet, eftersom att det här kommer vara en jobbig video att filma. Och ja, men jag vill bara att det ska vara ni och jag och inte typ en annan familjemedlem i närheten, utan det ska bara vara me and you guys. Ja, idag ska jag prata om det värsta som har hänt mig i mitt liv hittills. Jag har inte levt så länge, bara 15 år. Nej, men det värsta som har hänt mig. Och jag vet inte om jag skulle kunna påstå att jag är en speciellt öppen person på min kanal. Jag brukar inte riktigt prata om mina problem, jag brukar hålla dem inom familjen, alltså så här. Men den här grejen känner jag bara, nej, alltså jag måste prata om det här nu. Jag kan inte bara sitta här och låtsas om ingenting. Och det jag kommer prata om, det är en sak som hände, eller en stor grej som hände när jag gick i 7:an. För hela 7:an, det var det värsta skolåret hittills in my life. Och den här incidenten, den hände ju då i 7:an på vårterminen. Okej, det här är ju självklart från mitt perspektiv. Alltså ni vet ju, alltså när det är så här stora grejer som händer, då är det alltid, alla har sina olika syner på det hela. Men det här får jag bara noga säga, det är från mitt perspektiv, hur jag mådde, vad jag gick igenom. Den här grejen har jag verkligen hållit för mig själv och familjen, alltså ni fattar, mina nära och kära. Och vad är det här? Ja, jag har hållit det för mig själv. Och när jag gick i 7:an, alltså det året och den terminen, då fick jag mycket kommentarer bara, åh, du ser så ledsen ut, vad har hänt, du kan prata med oss och så här. Och så självklart så ville jag prata med er, men det gick inte just då, för det var så jobbigt. Och ja, men jag fick mycket kommentarer bara, och vi ser att du är ledsen, Lisa, och du är väldigt tråkigt att se dig ledsen och så här. Men jag sa ingenting. Men nu har det gått nästan, inte ett år, men ja, sen dess. Ett halvår, mer än ett halvår. Och jag känner bara, nej, alltså nu får jag för sjutton att prata om det här. Okej. Jag var ett mobboffer. Jag blev mobbad. Och jag har sagt typ i intervjuer så här, bara, jag var mobbad, men sen så har jag liksom inte riktigt gått in mer. Men det ska jag göra i den här videon. Alltså jag hade det ganska bra i skolan. Hade väl vänner och sådär. Alltså ena dagen så var allt fine. Det var en vanlig skoldag. Men sen så när jag kom till skolan nästa dag, då kom jag till skolan och jag skulle vara med den personen som jag brukar vara med då, eller brukade vara med. Och så gick jag fram till den personen och bara, vad roligt liksom så här, och se det igen så här. Men reaktionen tillbaka, det var liksom helt tvärtom från min reaktion när jag kom, alltså så här, vad roligt att ses liksom. Och så sprang den här personen iväg till sin nya bästa vän. Så att jag bara, jaha, och så sprang jag efter, jag fattade inte, vad är det här liksom. Jag sprang efter och bara, ska vi vara med varandra nu? Alltså så här. Men personen ville inte vara med mig längre. Men jag trodde bara att det går över. Jag tänkte så här, jag inbillar mig nog bara säkert. Så att det var så det hela började. Det blev värre efter den dagen. Det började skrivas om mig på Ask. Om allt jag har gjort fel och vilken person jag är. Och, ja, men det blev bara värre och värre och värre. Det började skrivas om mig på fler Ask-sidor runt om i samhället. Alltså de som är i min ålder. Och det började spridas mer och mer i skolan. Till andra skolor om vilken hemsk person jag är. Hur elak och äcklig jag är. Och så skolan, så mindre och mindre folk pratade med mig. Mer och mer skrev på sina asks om hur elak jag är och vilken hemsk person jag är. Och sen till slut så var hela skolan emot mig. En hel skola, 7:an till 9:an. Jag menar att ingen gillar den. Man bara, vad hände? Jag hängde aldrig ut någon. Jag har ingen ask-sida där jag kan sitta och skriva på hur elaka folk är. Jag skrev inte ut på nätet om människor och
ja, men alla andra fortsatte att skriva om mig hur hemskt jag var och jag satt där och gjorde ingenting. Jag försökte bara, ja men varför ska jag sitta och skriva elakt om någon liksom? Men oavsett om inte jag gjorde någonting så fortsatte alla att skriva hur hemsk jag är och så vidare och så vidare. Ja, men exempel på vad folk skrev om mig på sina asks. Jag har det här. Det var hur mycket folk hatade mig och sen så var det typ så här att man skulle compare two people. Alltså vem tycker är bäst om den här personen eller den här personen? Självklart så var det aldrig mig någon tyckte om utan det var alltid den andra personen. Så det var sådana typ så här vs Lisa. Att de kollar på mina videos för att se hur mycket jag skämmer ut mig själv. Att jag inte har några vänner, att ingen vill vara med mig, önskar att jag byter skola. Och en speciell grej som verkligen bara tog mig så här, what? Det var Lisa är en bibel och gör allt som lagen säger. Det skriver någon på sin ask om mig. Och att jag är falsk och att de tror att jag aldrig kommer få några vänner igen. Och så här, kika mig om du vill veta allt i detalj. Att jag är en snorunge och de skrev vems sida de är på hit och dit och allt kretsade kring mig och vilken hemsk person jag är eller var, alltså jag känner vad du ska säga. Så överallt så okej. Överallt på ask så stod det vilken hemsk person jag är. Att alltså jag har seriöst hatat på en hel skola, ett helt samhälle av ungdomar. Det skrevs om mig överallt, vart jag var så var det alltid folk som skrev om mig och hej och hå. När jag sagt det här 1000 gånger att de skrev om mig, men ni fattar grejen, alltså att ett helt samhälle med ungdomar som är i min ålder, lite äldre, lite yngre, att alla sitter och hackar och skriver om mig vilken hemsk person jag är på nätet. Och jag kunde inte försvara mig. Jag vill inte sitta och hänga ut någon heller och så här försvara mig genom att hänga ut någon, för jag är inte en sån person som ska sitta och hänga ut folk. Jag skrev aldrig någonting taskigt om någon, för som sagt så vill inte jag göra det. Jag tycker bara det är fel och därför så trodde alla på allt folk skrev och jag kunde ju inte försvara mig. Jag hade då en jättebra mentor som verkligen hjälpte mig och jag hade ständig kontakt med henne och utan hennes hjälp så hade jag inte klarat det där verkligen. Och då tänker ni säkert, hur klarade jag av skolan? Ja, det undrar jag med. Alltså på riktigt, jag hade ju liksom ingen kompis. Det kanske var någon som var med mig ett tag, men sen så trodde den på vad andra sa och då var jag ensam igen. Mina raster spenderade jag för 17 på en skoltoalett. För jag kunde inte vara i en korridor. Alltså lunchrasterna, de brukar vara väldigt långa också. Alltså jag satt ju för 17 och kollade på typ YouTube-videos eller svenska Hollywood-fruar. För jag kunde inte ens vara i korridorerna. För att då skulle alla sitta och viska och det skulle vara... Ja men, vem skulle jag vara? Jag hade ju ingen gillade ju mig. Och på lektionerna, då satt jag där, jag hade en plats då i ett hörn i klassrummet, satt jag där. Jag hade fett hög musik i öronen. För jag ville bara stänga ut allt. Och bara sitta och göra mitt. Och mitt favoritämne då, det var bild. För att då kunde jag bara sitta, jag fick även sitta med i ett annat rum lite längre bort själv. Och bara sitta där med hörlurar, hög musik. Så här chillstep, älskar chillstep. Och bara jobba och rita. Och den lektionen såg jag fram emot varje vecka. För att då kunde jag bara göra mitt och sitta och måla och lyssna på musik. Så det var mitt favoritämne under den tiden. För det var det enda jag kunde koppla bort allting. Men ibland så kunde jag inte ens vara på lektionerna för att det hade hänt saker på rasterna. Och jag kunde helt enkelt inte vara på lektionen. Och då fick jag ibland sitta ensam i ett litet rum och läsa sådär. För jag kunde inte ens vara på lektionen liksom. Och så var jag borta flera dagar ibland. För jag kunde inte vara i skolan. Det skrevs om mig överallt. Jag var hatad. Jag blev påhoppad i korridoren någon gång och så här.
med ett gäng och skulle mucka med mig och vilken hemsk person jag är. Och ja, men jag kunde för inte vara i skolan för att jag var så hatad. Och någon gång under den perioden så gjorde jag en video som heter ledsamhetskittet eller någonting. Och faktiskt den dagen hade jag åkt hem från skolan för jag kunde inte vara där. Och då filmade jag den videon och många fattade att jag var ledsen för jag hade ju liksom gråtit. Men jag sa ju inte det rakt att jag har gråtit, jag är mobbad, jag har åkt hem från skolan och nu ska jag filma den här videon. Utan jag sa bara, jag ska göra ett ledsamhetskit eller vad det nu, jag kommer inte ihåg riktigt. Men många fattade att jag var ledsen och ja, jag hade min rektors nummer i mobilen så att jag direkt kunde ringa ifall det var någonting efter skolan när jag skulle till bussen. För att, om jag fattar det, jag måste kunna ha min rektors nummer ifall jag typ blir påhoppad eller någonting. För jag kan för inte gå till en buss själv. Alltså, det var så grovt. Och alltså jag var ju verkligen rädd när jag gick till bussen för jag visste inte vad som skulle hända. Tack och lov så blev jag inte påhoppad någon gång efter skolan. Men det var alltid ständigt skrivning om mig på alla förbannade asksidor. Och ja, men mina fans gick ju in på alla sidor och läste om vilken hemsk person jag är. Och så får jag en massa frågor bara, vad har du gjort mot den här personen? Vad har du gjort mot den här personen? Och jag kan inte sitta och försvara mig, för jag vill inte hänga ut folk. Så jag var där liksom, fast jag kunde liksom inte göra någonting. Men jag hade en mentor som var sjukt bra och hjälpte mig verkligen. Och men den här min mentor var fett grym alltså. Amy kom i den här vevan. Jag kommer inte riktigt ihåg exakt hur det gick till. Men hon började vara med mig när jag mådde som värst. Och alltså utan henne också hade inte jag pallat liksom. Att vara så fett hatad och liksom inte ha någon person. Och sen tack och lov så kom hon. Och alltså, jag är så evigt tacksam till henne. Jag fattar inte ens hur jag skulle ha klarat det. Hon gick även i en annan klass, så vi hade ju inte lektioner tillsammans och ibland inte ens samma raster. Men när jag såg henne, alltså jag var så glad att jag kunde ha någon vid min sida någon gång under dagen i alla fall. Ja, men det blev bara värre och värre i skolan. Jag var mer och mer hatad. Och sen i slutet av den terminen, jag flydde från den här skolan för att glatta livet. Jag kunde inte vara kvar där, för jag var så hatad. Och alla skrev om mig hur äcklig jag är, hur hemsk jag är, att de vet att jag ska byta skola. Och det var det jag gjorde. Jag kunde ju inte vara kvar där. Jag kunde inte gå tillbaka dit efter sommarlovet. När jag sa till er att jag skulle byta skola så var det för att jag vill gå på en kristen skola. Vilket jag vill också. Jag tycker det är jätteroligt att vara på en kristen skola när jag själv är kristen. Och det var liksom den ena biten av varför jag bytte skola. Och den andra delen var för att jag var så fett hatad. Och jag är fortfarande ogillad i samhället. Men jag var så fett hatad av alla. Och jag kunde inte vara kvar där. Jag flydde. Alltså, jag tog mina grejer och flydde och bytte skola. För jag kan ju inte vara kvar där liksom. Och på grund av det här jag varit med om så hatar jag mobbning så fett himla mycket. Och jag kan relatera så fett himla mycket. Jag var mobbad i typ en 6 månaders period. Jag kan inte förstå hur det hemskt andra har det som har haft det i hela sin skolgång eller hela sitt liv. Och jag mådde så himla dåligt då kan inte jag knappt förstå hur det hemskt en annan person har det som verkligen mår ännu sämre än vad jag gjorde. Men jag kan relatera så fett mycket till folk som har det svårt. Och var mobbade. För jag har varit med om samma sak. Jag var också ett mobboffer. Det är inte fel på er, på mig, mobboffren. Det är inte fel på oss. Det är bara tyvärr så har vi blivit lite utvalda att bli utsatta mer än andra personer. Och det är inget fel på dig. Alltså man ska inte klandra sig själv. Jag försökte verkligen att inte göra det. Men det är svårt ibland såklart. Men man ska inte klandra sig själv. Och på något blogginlägg så skrev jag att jag kan inte tycka synd om en mobbare. Och det tyckte folk var lite grovt. Men jag bara,
Hur kan jag tycka synd om någon som försökte förstöra mitt liv så grovt? Och ja, men liksom ta ut all livsvilja från mig. Hur kan jag tycka synd om en sån person? Men sen så kan man ju självklart se det på ett annat sätt, att man tycker synd om den personen för vad den gör. Alltså det är lite på hur olika man ser det. Alltså man brukar ju säga att mobbare mår dåligt. Men det har ju ingen rätt att kränka ner någon annan för att de mår dåligt. Det är ingen anledning alls. Alltså mobbarna såg det på ena perspektivet att allt var fel på mig, att jag var en sån här person. Men jag satt där och jag ville bara försvinna, jag ville inte vara kvar. Jag var så ledsen. Så att man ser alltid på så olika perspektiv och man tror att man är så objektiv. Men ibland så är det verkligen rent av mobbning som man är utsatt av. Och det var jag. Och det är många andra. Alltså den perioden, jag har inte gråtit mer någonsin än vad jag har gjort där. Jag mådde så dåligt. Men oavsett hur dåligt jag mådde så gav jag aldrig upp. Och jag hängde aldrig ut någon. Varför ska liksom en mobbare få trycka ner någon så hårt och vinna? Jag vann den här kampen. Jag stod emot allt hat från skolan, från samhället med alla ungdomar. Och jag skrev aldrig något elakt om någon. Jag hängde aldrig ut någon. Och jag är fett stolt över mig själv att jag liksom tog mig igenom den där äckliga, förbannade, jobbiga perioden. Och vad jag vill få ut av den här videon, det är att jag vill hjälpa dem som har det svårt. Och jag kan relatera så fett mycket till folk som mår dåligt. Både via mobbningen som jag var med om, men också andra saker som jag kanske kan ta upp i andra videos. Men det här är ändå ett fett stort steg, att jag verkligen öppnar upp mig så här himla mycket. Som jag har hållit inom mig så fett länge och mått så dåligt över. Det är ett fett stort steg att jag verkligen tar upp det här. Men jag vill helt enkelt hjälpa folk som har det svårt. För jag har varit en av dem och jag är en av dem på många olika sätt. För vad jag är med om och varit med om. Jag vill hjälpa dem som har det svårt. Och förhoppningsvis så kommer ni få se mer av det på kanalen. Jag kan inte säga mycket nu. Men det är inte spikade planer heller. Men förhoppningsvis så kommer det komma mer. Jag hoppas verkligen att jag får inget hat på det här. För jag pallar inte få mer hat om det här. Att det är fel på mig, att jag är hemsk och så här. Jag ville dela med mig om det här för jag har hållit inne det så fett länge. Och jag mått så dåligt den perioden. Men ändå så hade jag det här leendet mot er och verkligen försökte leva vidare. Även fall skolan var det värsta. Och alltså 7:an, det var verkligen det värsta jag har varit med om. Det känns så fett skönt att verkligen ha berättat nu att jag var ett mobboffer. Och liksom, vad ska jag säga mer? Jag hoppas inte bara att jag får massa hat nu, för det är det sista jag vill. För jag har det något svårt i vardagen. Det här är till mobbarna som utsatte mig för hemska grejer. Kära mobbare. Ni har sårat mig så fett många gånger. Jag har gråtit så sjukt mycket och mått så himla dåligt. Men ni vann aldrig. För jag står fortfarande kvar här. Visst, jag bytte skola. Men vad skulle jag ha gjort? Alltså, jag har fått mer självförtroende och mer skinn på näsan efter det här. Och oavsett hur mycket ni ville kränka ner mig och trycka mig genom jorden så lyckades ni aldrig. Och det är jag stolt över att jag klarade av allt det här. Okej, nu kan jag inte riktigt säga jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon, för detta var ju fett allvarlig grej. Men jag hoppas att ni tyckte det var intressant och att ni förstår mer mig nu och lärt känna mig mer nu. Jag får väl ta det ändå, detta är mitt standard outro, så vi kör väl på det ändå. Men ja, jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon, så hörs vi. Hejdå!